Ja, då ska vi förrätta prisutdelning för kvällens tävling här i Göransson Arena. Och som sagt var, flerfaldig världsmästaren i motocross, Sten Storken Lundin. Han ska förära förarna med blommor och lagerkrans. Och då har vi på tredje plats från Tjeckien, Antonio Klatowski. Så går Storken fram där med blommor. Tvåa i kvällens tävling från Ryssland, Andrei Gavrilkin. Och segrare efter några fantastiska hit. Vi tackar för uppvisningen. Mina vänner, vi hyllar Stefan Svensson! Vi tackar de varandra och Sten Storken Lundin hänger lagerkransen på Stefan Svensson.